Sköldödla. Denna ödla lever på marken och har bra skydd mot sina fiender. Den har både hårda benplattor på kroppen och på huvudet. Under dagen jagar den och letar efter insekter att äta. Trots sin rustning är det ett skyggt djur som kvickt kilar ner i sin bohåla vid minsta tecken på fara.